som är på gång. Här har vi hacka hackspett. Jo, det är så här då att vi ska baka tunn mjukbröd. Ja, precis. Mjukkaka. Vi ska baka mjukkaka. Mm. Okej. Och nu ska jag bara stå på sidan om och titta. Ja, bra. Det ska vi göra. Ja, det ska vi göra. Men alltså, vi vill ju se hur vi gör. Ja, jag tycker ju om positiva människor. Och Pierre, han tror på solsken. Jag vet inte hur långt det är. Här ska du se. Nu kan vi nog få det här under. Jag tror att den är klar. Bagarverkstad. En mjukkaka. Här ligger de. Snygga, va? Otroligt bra. Vad säger du om dina elever? Ja, jättebra. Jag tror att de har varit med förr. Ja, det är själva. Absolut, det är vad jag säger. Det är ett projekt som är som den där soppan du gjorde på. Jo, nej, men alltså, jag tänker också att vi har klippet åt oss, eller? Mm. Kan jag ganska små? Vad gör du då, säger hon? Jag ska göra lite klyftpotatis eller pommes frites. Jaha, jag ska fritera lite. En riktig mansplaining. Inte det är det saker så här. Jag är väldigt tur att grabbarna följde med mig på den här resan. För annars hade ni, annars Karin, hade ni bara fått hotdogs med varm med bröd. Ja. De får inte vara med. Det kan ju vara Ernest ändå. Kan man vara, absolut. Hej. Tja, hallå! Har du badbyxorna med dig? Men han har inga långkalsonger. Vad jag vet, jag ser det. Det kanske är sån knickersk. Hej! Oj, det var på kameran. Hej! Det var ett tag sedan. Kämmet. Hej! Ska vi inspektera, Fredrik? Vad ska vi inspektera? Ja, men grill. Hej, bara grill. Det är mer intressant det som är på grillen. Jaha, det var så du tänkte. Jo. Nej, jag är ju det. Jag vet det. Ja, du kastade ju ett par glasögon i mitt ansikte. Hej Elin. Hej. Ja, verkligen länge sedan. Alltså, nej, det blir inga historier nu. Nej, de gjorde vi bort. Ja. Jag ser framifrån det. Och här. Ska vi också försöka få framifrån. Hallå, hallå Milo. Hallå på dig. Hej, hej Olle. Här är Norrlands Frank Sinatra. Ja, det, nej, men Umeås i alla fall. Umeås Frank Sinatra. Det kan jag kalla mig. Och där har vi Umeås Gittan Kanon. Ja, precis. Nu ska jag försöka komma ihåg vad du heter. Ja, jag heter också Umeå. Ja, det var jag. Hallå! Här är jag med min kusin Marta. Ja. Ja. Som har en son som har världens bästa namn. Ja, världens snyggaste namn. Ja. Gud med oss. Hallå Roland! Hej! Kul att se dig. Ja, men detsamma. Är det bra? Ja. Har du tjuvstartat? Ja. Är det så att man har sina fläckar? Ja, det är så.
fisk igår. Jag tycker en fisk är för mycket att äta. De går ju också klara i ugnen. Hur tror du den går, kocken? Den pratar vi med. Och jag kör in det här igen. Ja, de här, du kanske kan slänga med de här också. Men vad är det för kille då? Ja, så med det var det. Hallå. Är det bra? Ja, jättebra. Vad kul att se dig. Verkligen. Och det här är, det är Veronica, det är min. Hej Veronica. Jag hänger inte med. Hallå Susanne. Nej, det var dumt. Ja, men jag ska. Första var jag tror mamma tog upp den. Det kan vara fel vinkel. Ja, men du ser färdig ut. Ja. Nej, nej. Det finns några. Nu får jag ta upp resten. Men varför hade han inte hals? Man får inte äta på fat. Man ska äta med sked direkt ur fatet. Det är som själva grejen. Ja, då gick han bara in till frun och sa Hilde, ta hit en handduk. Jag tar hit handduken. Jag ska ha. Det går aldrig utan dom, det är aldrig ombundet, ingenting, det såg för hemskt ut i bergen. Men sånt här dog man ju av på den tiden om det blev en avgift. Jag frös bort det. Ja, det var underbart. Där vi var och tjuvtränade lite grann. Så kan inte ni bara komma dit en dag och så sätter ni ihop en dans till oss? Som vi då får liksom, så nöter vi igenom den dagen. Och fråga efter Hans. Hette han den där tysken. Ja, han var på operera, sa de. Men du kan gå dit för dörren och öppen. Ja, jag gick ner dit och kom in där. Och han tittade på mig. Han kunde väl ungefär lika mycket svenska som jag kunde tyska. Här vid operationsbordet hade ett hjul borta så det lutade så här. Så att de skurade upp tanten rejält. Inga handskar, ingenting på sig. Och ingen sköterska. Ja, och då visade jag bara det här. Sa inga, gick och hittade en gammal veckotidning på engelska.
Så rev han lös en bit ur bladet. Och så skrev han någonting där uppe i kanten. Och så pekade han då upp till mottagningen. Gick jag dit, det var ungefär 200 afrikaner som stod i kö. Jag var ensam vit man. Ja, tänkte jag, de där får då ingen injektion, för att när ena gick in så kom nästa ut. Så jag var ju ganska lugn, jag tänkte, det är nog bara något tumma tryck. Så snabbt gick. Kom in, då var det en rörställning som hade varit en gång i världen. En tyg, men det var bara rören kvar. Så stod en bakom och kokade nålarna i fotogenkök. Och du vet, det var hästnålar, krokig var det. Och den här då, vet du, som en ladda på gav åt honom. Och så skickade in hela substansen på en gång, vet du. Och jag hoppade iväg ut och höll i byxorna så här och kortkalsongerna. Men de var ju ändå här nere. Sen när jag kom ut genom dörren, vet du, då vet du. Det var Zongo gubbe som kom och hoppade järnfota. Och de skrattade. Ja, men de skrattade så det ekade över hela området. Ja, och nu fick jag så. Och jag var som en halv fot upp. Så jag satt mig så här och så drog jag upp handgasen på den gången och så la jag igen. Sen kröp jag andra på ett skolområde. Och det var så dåligt när jag kom hem, så jag tänkte, det här blir inte ökt. Men då var det bara det att jag skulle hit två gånger till. Så jag hade tre sådana där. Och då nästa morgon, då vet du, hade den gått ner lite, men jag tyckte, oh, ja, så mycket hemskt. Då hugger han på den här sidan. Och in och tryckte av alltihopa, tog med axeln bara mot dörren. Så då ska jag försöka sitta på den här sidan då. Men det gör så ont. Och så då svällde den här. Men jag tog mig hem. Dag tre. Finns det kvar? Då satt jag så här med huvudet i vatten och försökte köra hem. Ja. Jag var säker på det var min död. Åh, oh, vad hemskt. Var slakt om tredje gången? Var slakt om tredje gången? Ja, det är min kämpa.